Där man snacka i telefon på bussen och så där, ja, offentligt. Vad tycker du om det? Ja, det ska man åka. Det ska man väl få göra. Jag irriterar mig på folk som irriterar sig på man pratar i mobil i såna miljöer. Vad är problemet? Jo, men om du pratar om något superprivat som typ att du har fått en jättekonstig utväxt på ett känsligt ställe och så ska du beskriva den för en kompis. Men det vill man ju inte sitta, Okej, okay, man ska inte prata äckliga detaljer. Men om man bortser från det, folk som bara pratar högt med en kompis. Det är jättevanligt att gamla gubbar och tanter säger så här: "Shh, kan du dämpa? Du står på en buss, lägg på!" Så här. Ja. Ja, för om man bor i en stad, då får man räkna med att man har folk runt omkring sig. Jag tycker, ger du bilder, lite allt för bjussiga bilder till folk runt omkring, då ska du inte prata om det. Ger du upphov till empati av olika slag, alltså jag har blivit lämnad eller jag funderar på att ta livet av mig. Men det tycker jag är okej. Nej, men varför då? Det är väl helt okej att säga att jag har blivit lämnad. Jag är olycklig. Vi lever i en värld med människor som vi stöter på dagligen. Låt oss bjussa. Det här låter så otypiskt dig, Felix. Ja, jag det känns det. Som att du skulle vara så här: "Nej, jag tycker folk ska sköta sitt" och sådär. Sånt är livet, för fan. Jag tror att det är svårt.